Ja du Bengt, idag är det en stor dag i ditt liv. Nu har du fått tillbaka din kära Scania efter en rejäl inre rengöring. Ska du berätta lite vad som har hänt? Nej, jag har varit och bytt lamell på han. Och så har ju det varit dåligt oljetryck på han förut, vet du, så det är på tomgång då när han har varit varm. Då har det varit nästan så lampa har blinkat. Så många har sagt, byt ram och vevlager, det tjänar du på. Så nu är det fixat. Och nu när jag åkte och hämtade han så var det 4 kilo då. Och det har varit 2 förut när han har gått då, ungefär på 1500 varva. Och så är det 2 kilo nu på tomgång när han är varm. Så att det är lite roligt. Och så kopplingen då, den har ju varit dålig sedan i våras. Så det är lite ryckig, vet du. Men så nu då för 3 veckor sedan då när han fick ta i en backe, då vet jag inte om det hände något. Men sen gick det knappt inte att koppla ur. Men när det gick, ja, jag blev om med lasset och så va. Sen har jag haft den på och grejat med nu. Men vi var i Skåne på det här rundan där nere till Vallåkra då, för Hallandsåsen. Men det var ju tom med bilen, då gick ju då att köra, men jag fick ju växla på varvorna lite, vet du då va. Så att, nej. Så nu har ju nya vev och ramlager då, så tänkte jag sätta upp plåtarna, jag har målat dem lite. Så ska jag sätta upp dem under, men det är lite trångt. Och så ska jag besikta till morgon, 8:00. Oj, det är nästan på dagen 1 år sedan. Ja, det är nog. När jag var med dig sist. Ja, jag hade beställt tid till den 30 september skulle jag vara där då. Men så hände ju detta då, va? Så fick jag ringa återbud. Men så ringde jag nu när jag hade hämtat bilen. Ja, du får komma till morgon 8:00. Så är du lika orolig denna gången som du var senast? För då var du nästan säker på att den inte skulle gå igenom. Nej, jag vet inte hur jag är denna gången, jag vet inte. Det är likadant varenda år. Vi får se vad han säger. Han får vi åka ner igen. Åtgärda felen här, vet du. Ja. Mm. Jo, så att, nej. Vi får se som han sa hur det går. Nu. Mm. Men det känns väl bra att du har din kära Scania i ditt garage igen. Ja, att den lille björn är hemma nu. Så och livet leker förstås. Ja, det gör det. Så jag säger att det regn kommer solsken. Det har varit lite sådär väntan på grejer och lite dyligt. Va? Men så då när det ordnas. Så har jag gjort i ordning personbilen nu lite på lediga stunder och sådär. Va? Så den har fått gjort lite ändå. Fast det är ju sådär, du vet, den ska ha gjort det lasset och det, va. Ja, men ja. Då har du lite olika leveranser du ligger back med nu då. Ja, jag har lagt bort några också. Oj då. Ja. Nej, jag har sagt att du får ringa. Ringa någon annan då så att det är några last då. Men jag har några som har satt på lager nu. Jag får köra ihop till det här, vet du, reparation också. Det är ju inte så bara. Nej. Nej. Men en sån här pjäs behöver väl lite extra kärlek emellanåt? Ja, jag tycker det. Ja, jag har ju aldrig rört varken lager eller något på motorn. Jag menar på 140 000 mil då, va? Och så av pumpen hade jag ur en gång då, men nej, så har många sagt byt ram och vevlager. Okej, då gör vi det. Och jag tycker det blir bra. Det är det lilla jag har sett nu, va? Mm. Så att det känns lite bättre. Mm. Ja. Nu kan du köra 110 på motorväg då, eller? Nej, han är för lågt växlad. Då får vi byta kardan, Göran. Vi ska få riktigt. Nej, han tar en död på honom och ska lägga i dem. Det går ju 90-100 på motorväg idag när han åker upp och hämtar han då, va? Det är ju bra. Ja, med långtrådare menar jag. Det går ju rulla ju det. 90-95 trailar och sånt. Så att, men det hänger man inte med. Nej. De ligger inte och kör om dig då när du kör på motorväg. Utan du håller takten med de andra. Nej, de kör om allihopa. Det gör de? Ja. Så länge de får det. Jag vet inte, de pratar om att det ska ändras. Men det är klart att en del kör om. En del håller 93 och en del håller 95 då, va. Det tar en stund innan de kommer om. Ja, inte med mig men med andra. Men är det 80 som gäller med släp eller? Med släp är det 80 och trailer tror jag är 90. Ja. Så att, och även denna då får ju köra 90 på motorväg. Det blir bara i nedförsbackarna när det går i 90. Ja. Sen får en hålla sig. Ska du bara berätta, du ska alltså stoppa in den här plåten som ligger här? Nej, jag har en plåt på sida och så eller en på varje sida. Och så är ju det sånt här plastkar sen som sitter under.
Jaha, är det någon slags sump? Nej, ja, det är något. Kommer det är några läcker bara då, va? Ja, kommer det något så hamnar det i den. Jag tycker det är bra. Det är lite skydd, vet du. Mm. Så att den sitter bara under där. Den har hängt med längre än den lilla rackan, må du tro. Ja, ja. Nej, jag tror jag har filmat din kära Scania underifrån. Det kan vara intressant att se. Jag har satt upp en plåt, nu ska jag upp den på andra sidan. Men det är, det är lite knivligt innan jag får upp den. Så den blir lite varm när jag lägger på ett under. Ja, och det ligger då jag själv. Ja, de plåtarna, ja det är jag. Men något annat vill jag inte göra själv. Inte riva ner vevlager och det. Men det hade du klarat om du hade... Ja, då hade jag nog fått tagit lite hjälp. Säger du det? Ja, det tror jag. Jag har inte grejat med några motorer nämligen. Det är bromsar och lite sånt hävet. Ja, ja. Lite sånt, men nej. Ja. Jag får hålla sig till det en kan. Men då hoppas vi ju verkligen att han går igenom imorgon. Och, ja, jag ska ringa och säga vad det var för fel i efterhand sen. Ja, eller det roligaste är väl om du ringer och säger att han gick igenom utan anmärkning. Ja, det är det roligaste. Det tycker jag också. Men du verkar tveksam, men det är du varje år som du skäms. Ja, det är hela något. Jag vet inte, något däck är lite. Jag skulle varit och bytt dem också, men nu blir det ändå lite. Nu får det bli som det blir. I och med att det är ju sällan det har blivit så här att den har fått ringt återbud och att det blir körförbud då, vet du. Mm. Så att då får du ha... Ha? Du berättade en gång här att du hade fått punktering på framhjulet. Ja, jajamän. Och då såg den ju inte vacker ut här, men nu tycker jag det ser ut som du har fått en... Ja, det är lite spricka du ser. Ja. Ja, och här är ju lagat då, men... Men det hänger ihop. Jajamän, det fungerar som det ska. Så, det är, så att det så sett. Men den hinner ju inte med allt. Nej. Jag får ta lite då och då. Ja, Bengt. Ja. Det var kul att se dig på gott humör. Och att bilen är på gott humör nu också. Ja, jag vet inte. Det kan nog vara på godare humör där. Förlåt? Ja, en kan nog vara på godare humör när det har gått någon dag och en har provat. Nu har den blivit lite ringrostig, den har hållit upp i tre veckor. Jag har inte glömt, du kanske ska ha automatlåda nu. Ja, på den nya blir det. Det var en som skrev och kommenterade någon av mina förra filmer på dig. Ja. Han skrev att du smeker in växlarna så fint. Jo. Det låter nästan lite poetiskt tycker jag. Men det gick inte det sista när kopplingen var dålig. Då det gick inte, men nu går det fint igen. Nu växlar han så mjukt och fint. Så. Men då var det när han inte kopplade ur riktigt. Va? Nej. Då fick jag möta på varmarna lite och sådär. Mm. Nej, om jag skulle starta på någon hög växel. Det hugde, vet du. Nej, det var inte bra. Men... Ja, men då önskar vi ett stort lycka till imorgon. Och så hör du av dig. Ja, det gör jag. Helst med positiva nyheter. Ja. Även om det är lite negativt så är det positivt ändå. Det tror vi, va? Det hoppas vi. Ja, det hoppas vi. Ja, hej då. Hej då. Ha det så bra. Hej. Tack. Samma du. Hej. Hej.